Samuel Lundin. Johan Holmqvist, som gör sin första match i division 4 för Storfors, kommer från Arvidsjaur. Speciellt välkommen till dig idag, Johan. 15 Simon Sterner, 18 Tobias Wiklund, 19 Jonathan Eriksson och 20 Simon Öhman. Storfors avbytare, nummer 2 Jakob Tullesson, 5 Tro Wikström, 6 Isak Öhman, 21 Arvid Lövgren. 3 ledare på bänken, Per-Olof Rönnlund, Viktor Jonsson och Niklas Öhman. Och matchen leds av huvuddomare Hugo Westergård från Luleå, assisterande Stefan Holmlund också från Luleå och Marcus Lindgren i Piteå. Ser ut som ni är beredda nu. Liten match i matchen blir ju lite spännande att se. Vi har ju tvillingpar men de spelar i olika lag. Nummer 9 Samuel Flodin i Storfors möter brorsan 3 Filip Flodin. Liten extra krydda. Där blir fyran, Storfors Pite, matchen igång. Go, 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 go!
Hey,
Thank you.
Tionde omgången i division 4 som fullbordas i och med den här matchen. Och inför den ligger ju Piteå på en tredje plats, 19 poäng, 6 segrar med en oavgjort och 2 förluster. Skogås parkerar på tionde plats med 6 poäng efter 9 spelade matcher. Jag vill inte
stänger upp. Hold on.
I minut 31 banan Storfors nummer 8 ser man över samtidigt som det är just nu ett straff för Storfors AIK. Ja,
och målskalleringen är upp på knappt mål 7. Nu är det 4 Axel Johansson. Målet kommer i minut 33. Observatör David Olofsson och David litar jag alltid på till 100%. Hey!
In mot kvartett, varning till support nummer 10, Johan Holmqvist. Björn!
anläggen och fotbollslaget på Gårdsled även med 1-0. Ja, 4 noteringar i protokollet. 33 minuten, 1-0 till Sajk på straff. Axel Johansson. Samband med det var ordning för Piteås nummer 3, Filip Flodin. 2 varningar i Storfors, 8 Simon Ölund och 10 Johan Holmqvist. Vad brukar man säga vid denna tiden då? Jo, självklart. I kiosken finns ju alldeles nybryggt kaffe. Och jag såg det var hembak, väldigt sött och gott fika. Är man sugen på glass kan man ju ta det. Och är man lite saltsugen finns alldeles nykok varm korg. Med lite härlig läsk till. Det där lät en tak härligt va? Skynda er och gå till kiosken. Ni har inte många minuter på er innan ni går sig fram mot en spännande andra halvlek.
gör de klart för andra halvlek. En otroligt spännande halvlek tror jag. 1-0 till Isfors enligt den, efter den första halvleken. En rättelse väl varningar. Det var inte Simon Ölund som fick varning i Isfors, utan det var nummer 3 Samuel Flodin. Som David så fyndigt säger, det står 1-1 i tvillingkampen vad gäller varningar. För Peter Spirik Flodin fick ju också en varning i första halvlek. Och jag kan säga så att alla lagen upp på samma sätt som i första halvleken. Båda lagen har 4 avbytare. Och ni som kan fotboll vet ju att i fyran så får man byta in och ut många gånger. Halvleken igång 1-0 till Sark. Det är bra.
Söka Stofors på till 2-0 och skjut nummer 15 Simon Stana. Thank you.
Välkommen in i spelet Arvid, vi kommer med en ljusanen klubb. Vi
Bra!
Nummer 5 till Wikström i Storfors AIK. Alltså är välkommen in i spelet. Simon Ekman nummer 20 som vilar sig en stund. Yeah.
Thank you.
I minut 80 så kommer Storbors nummer 6, Isak Öhman. Den nya applåden för en bra insats. Och utan nummer 7, Isak Rittar. Here we go.
84 kommer Skogås med 12 Jakob Tudelsson med 16 och 15 Stern. Kom igen!
för den här matchen så gör ju sig det spelet uppehåll ungefär en månad. Det tar sommarlovan som från seriefotboll. Nästa match här, 4 augusti söndag. Då har vi en mycket intressant match i division 4. Storfors division 4 lag möter Hemmingsmark. Division 3-laget gör sin hemmapremiär i höst lördag den 10-8 när SAIK möter nykomlingen Paret. Målskytten i Storfors Axel Johansson, han gör sin sista match för säsongen, han åker iväg för studier i USA. Tack för den här säsongen Axel, lycka till med studierna. Och matchen är då slut, Storfors vinner mot Piteå med 2-0. Lägger målskyttar just nummer 4 Axel Johansson på straff och Simon Sterner. Målen 19.